Jaha, ja, mina vänner. Det är så. Välkomna här till mitt kök. Idag så hade jag tänkt att jag skulle ta och baka lite pizza, va? Pizza. Ja, det är svårt att baka pizza hemma för man har ju inte en sån ugn som man ska ha för att baka redig pizza då. Va? Då ska man ju ha, jävlar, det ska vara såna här murade saker och det ska vara vedeldade och det ska vara allt möjligt, va? Ja, och så kan man ju ha såna här pizzastenar och sånt då i sin ugn. Vem fan orkar hålla på med jävla pizzastenar? Det är bara, det är ett jävla mög. Så det är, jag har kommit på en annan variant på det. Man bakar pizza hemma. Som jag tänkte visa. Det blir dock lite senare där, för att först så måste vi göra degen. För att kunna baka pizza. Va? Först måste jag ha en deg. Den har inte jag förberett här, utan den ska jag göra nu här. Men är det ungefär mitt på dagen? Är det ungefär mitt på dagen eller är det kanske inte av... Ja, ungefär mitt på dagen är det. Så att framåt kvällen här så kommer denna degen till att bli bra. Så. Det man behöver då, det är ganska enkla grejer här till att göra degen. Vi behöver ju sån. Gäst. Gäst. Där, den åkte fan utanför bilden där. Gäst. Behöver vi. Och så ska vi ha mjöl. Mjöl. Nu kör jag med sån här märkvärdigt. Typo 00. Excellent för pizza, står det här. Så det är säkert. Det är säkert jättebra. Ja, det är ju jättebra är det faktiskt. Får ramlösa kvarn. Så det blir bra. Där, och sen behöver en lite salt. Salt. Och sen behöver en bunke. Till att blanda degen i. Så vi ser vad vi ska ha för bunke här till detta. Ja, vilken fan är det jag brukar ha? Jag brukar ha den här. Den är det. Det var det lite tag sedan som jag gjorde detta då. Så att jag har minnet och så. Jag kommer inte redigt ihåg att kanske... Men det ordnar sig, tror jag. Och så behöver jag en lite ljummet vatten. Det vann. Vilket den förra. Vann. Det är jävla danska som säger så. Och normen och så. Vatten. Ja, jag sätter på det på spisen här så länge. Så det ska bli lite ljummet. Jag kommer antagligen glömma dig så det kommer koka där. Men det är lugnt. Jag ska göra kaffe med sen så det kan jag ha till dig. Så, och sen är det jävla underlätta här om man har en våg med. En våg. Håll inte på och försöka mäta med decilitermått och sån skit för att baka. Det är inget att hålla på med utan skaffa en vågjävel. Så. Nu tänkte jag nog göra kanske en tre lagom lagom pizza. Så det är ganska små egentligen. Det är inte såna här jävla... Sådana var jättestora. Utan vi ska göra lite lagom. Och det är också, det blir lite begränsat här storleken på pizzorna som vi kan göra med min jag vet inte om man är patenterad tekniken. Men det är min idé i alla fall att göra på det vis. Vi får se, vi tar en syns detta här nu? Nej, det gör det knappt va? Där syns han nog kanske. Vi tar en 600 gram ungefär. Om mjöl, om jag har det. Så mycket mjöl vill säga. Jag inte kan ta riktigt 600 gram för det är inte... Det är mer än vad jag har, tror jag. Vi ska se. Ja, det kommer sluta här någonstans på... Jag behöver ju lite mjöl till utbakning. Och så... Ja, vi tar 599 gram. Jag behöver ju lite mjöl till utbakning och hålla på grejer och jobba med att sova. Och det trodde jag ju... Ja, jag har vanligt jävla vitmjöl med. Det blir bra. Det tar vi till utbakning sen. Så. Ja, och där har vi, ja, 600 gram har han bestämt sig för att det är där nu. Jättebra. Nu ska vi ha en ungefär. Det känns som att man tar jävla mycket mjöl detta. Ja, jag kanske brukar göra på 400 gram när jag tänker efter. Ja, nu är det upphällt så nu är det så. Ja, så nollar jag vågen här och den här vågen är inte jätteexakt va. Men det är ändå, det duger för de här syftena så att säga. Så ska vi försöka få en... Den ser sådär en 7 gram gäst. Torrgäst då. Det är ju fan mycket smidigare att hålla med torrgäst än att hålla på med färskgäst. Det gör någon skillnad faktiskt i smak eller så. Ja, 7 gram. Och det är min våg. Han är lite dum här så man kan inte... Om man lägger på bara lite små saker då fattar han inte det. Så man får liksom ta bort han därifrån och så får man duta i lite. Och så säger... Då, där har vi... Det är en 5 gram där. Det är svårt att få med den displayen i kameran. Det är skuggat och det är allt möjligt. Så är det någonting här.
Så, här har vi. 6 gram, det är nog nära nog, tror jag. Ja, så tar man en liten dutt till där med. Så, 7 gram. Där är vi. Jo, så ställer jag tillbaka gästen där i skafferiet här. För den ska inte ha med. Så. Och sen så tar den här, vi tar ut, det är torrgäst då. Alltså då gör man så, man lägger den där i mjölet. I mjölet, ja. Ja, och sen så jag har mina degkrokar. Jag har ju tyvärr ingen sån redig köksapparat, va, med som kan knåda och hålla på och grejer. Har ni det så är det jättebra. Använd den för fan. Men jag har inte det. Jag får köra med de här och en elvisp. Så vi ser som att allting i skåpet här ramlar ut och jag får det i huvudet eller något sånt. Det hade varit jävla dumt. Jag har nog lite ont där. Men så vi säger, behöver ett vägguttag till detta. Ja, vi får låna en här. Vi lånar den. Kaffekvarnen, är det inte klok? Ja, men jag kan måla kaffe sen. Jag har gjort att den är lite kort den. Men den är okej. Så. Och så. Och så tar vi detta till att börja med. Och så blandar vi bara runt det lite grann så här. Så att gästen får liksom ta och säga, ja men hej, vad är detta för någonting som jag har hamnat i? Ja, det är mjöl. Ja, det vet jag vad jag ska göra med. Det är så jag äter upp. Och bilda koloxid och jäsa och ha mig. Så det är så. Så jag blandar bara runt lite här. Lite lätt så. Om det inte var så jävla mycket så. Så det är bara så ungefär. Ja, och sen har salt med då. Och då. Ja, hur mycket salt ska vi ha? Vi ska ha en tesked. Du sa något här alldeles nyss om. Håll inte på med jävla måttskedar och grejer utan väg. Ja, men jag vet inte riktigt hur mycket en tesked med salt väger. Vi kan ta reda på det. Så vet jag det sen. En tesked ungefär, lite drygt tror jag faktiskt. En tesked, vi ska ha en halv tesked. Ja, den väger 0 enligt den här jävla dumma våghelvetet. Det var ju det jag sa, det går inte att göra så. Nej, ska du försöka få tillbaka denna i? Nej, det sa jag inte. Vi gör så här istället, vi tar den. Så. Nu är det 0 där. Ja. Sen så lägger vi, om vi tar bort den nu, så här funkar min våg. Ja, om man tar bort den nu och så lägger man på allt det, då kan man säga att jaha, det här är ju 2 gram kanske. Ja, kanske inte. Ja, 1,5 tesked med salt. Och det är nog ungefär 2-3 gram kanske. Så har ni bättre våg än vad jag har så är det ju bra det med förstås. 1 gram, det här stämmer fan inte någonstans detta ju. Ja. Skitsamma. Så 1,5 tesked där med salt. Så. De här behöver vi inte mer nu. Kan vi lägga undan dem. Så. Och så blandar vi runt där med saltet där. Blanda så. Blanda. Ja, och den sladden, det kommer inte bli bra ifall jag ska kunna vara här framför den kameran och visa det. Ja, det får gå ändå. Så, och nu så är det bara vara då och vänta lite meningen. Under tiden det väntar då, det behöver inte vänta så länge, det behöver bara vänta lite grann va. Men under tiden så skulle jag kunna göra med kaffe här ifall jag inte dratt ur sladden till kaffekvarnen. Ja. Så, nu. Jävlar, det låter som fanen. Jävlar vad det låter. Jag skulle ha varnat om det kanske. Det dönar ju något som fruktansvärt om den. Så, axel där. Så där har vi kaffe. Och då kan vi sätta i den vispen igen där. Men skulle ta den, kanske kan ta den här bortifrån istället. Ja, det blir inte jättebra det heller. Nej, det får bli här. Jag kan lita på en förlängningssladd och hålla på och krångla med sådana grejer, men nej, jag skiter i det med mig. Ja, och så ska jag ha min lilla kaffebryggare här då. Under tiden han väntar där så att säga, så gör vi lite kaffe här. Nu kunde jag ju tagit det vatten som jag kokat upp här, för att det var ju alldeles för mycket vatten tror jag. Och det är nog alldeles för varmt med, så jag kommer få, ja det är varmt som satan, det är vattnet där som jag har till degen här. Där är den. Ja, då kan vi, ja, vi sparar lite på energin här. Vi häller ut det kalla där igen. Och då tar vi lite så här som är redan något sån här uppvärmt. Och som är alldeles för varmt för att använda i degen. Då kommer den gästjäveln till dig. Direkt. Så, någonting.
Så, och så sitter vi på spisen här. Så för dig koka upp det. Under tiden så tar vi den här. Fan, skulle inte du baka pizza här? Du håller på att jävla göra kaffe. Ja, men det tar en stund. Det tar en stund för det mjölet och vänja sig vid gästen eller vice versa. Jag vet inte vilken ordning det sker i och redigt, men det tar en stund. Så att därför så gör vi detta nu. Så. Det kokar snart här i och med att vattnet redan var varmt. Till en ganska så bra grad. Ja, så vi tar och slår upp lite mjölk här. Vi ska se den jävla kokade. Ja, så. Ja, det sker ur bild detta då. Så är det. Jag har redan visat i min julrevinsvideo så gör jag kaffe med. Den kan ni titta på om ni inte har sett den. Den är jävla bra den. Och det blev så jävla bra revin så att det litade fan ingenting. Det säger jag ju. Det var bra revin där. Så. Ja, så slår vi upp lite mjölk i denne. Mjölkskumma här som jag har lagat, hoppas jag. Den har varit lite dum så jag har haft isär han och tagit bort den med så här gammal gunk och skit. Jag är ju för fan inte överhuvudtaget den nu. Jaha, det gick ju, var ju jävla bra reparation du har gjort här. Vad fan är detta nu? Är det bara knappen som har hamnat snett eller är han helt död? Det känns liksom inte riktigt som att jag får något på trycket här så att säga. Vad fan, det funkade ju igår, vad är det nu? Det här var ju inte riktigt in i planen då. Kom igen här nu, jag har inte tid med detta. Sluta bråka och bara funka för fan. Det här var inte alls bra. Nej, och jag har inga verktyg här så jag kan inte ta och... Da fan, jävla skit! Vad sa detta var? Detta är en katastrof om jag inte kan få mitt kaffe här nu. Eller ska du fortsätta kanske med... Med degen då, för att den är nog... Ja, jag tror vi gör det. Den här får... Kom igen här nu. Jag vet ju vad det är för fel på det. Jag tog bort den här grejen. Den här grejen behövde man inte ta bort egentligen, men jag gjorde det. Den har nog hamnat lite snett, så han kommer inte på knappen där nu när man trycker. Vad är det? Tror jag i alla fall. Jag känner inte liksom att det klickar till där, som du sa. Skitsamma. Så vi fortsätter med det sen. Ja, mjölken behöver vi inte ha med. Bra. Så. Då är det dags att tillsätta vann här i pizzadegen. Då har det blivit kaffet färdigt. Hör jag där borta. Bra. Och det ska vara, säg en 40 grader ungefär. Det ska vara lite varmare än fingret. Det är fortfarande mycket varmare än fingret. Och nu är det fortfarande lite för varmt. Vi tar bara lite mer kallvatten. Nej. Ser du någonting? Ja, det är... Han vet om det inte är för varmt ändå. Ja. Lite. Så. Jag har tvättat händerna. Så jag kanske gjorde det innan jag satte på kameran. Jag vet inte. Det är gjort i alla fall. För hur som helst så är det jävla... Det ska in på över 300 grader sen. Eller så mycket ungjäveln kan ge. Jag tror det är lugnt. Så, och så hade vi 600 gram mjöl. Då tar vi ungefär lite drygt hälften så mycket vann. Viktmässigt alltså. Så ungefär drygt hälften så mycket. Så ungefär 350 gram vatten. Vi har här. Ja, och nu om man... Jävlar, jag har vet inte. Fan, koncentrera dig här för helvete. Nu var det 400 gram vatten. Det blir inget bra detta. Vad säger jag nu? Jag får ta lite min mjöl, tror jag faktiskt. 400 gram vatten, det är alldeles för mycket det. Fan. Jävla koncentration här nu. Så, vi tar resten av mjölet då. Så, nu var det 686 gram mjöl och 400 gram vatten. Det låter inte riktigt rätt. Vi provar detta. Får vi se, vi börjar blanda här, får vi se vad som händer. Och det här är nu då om man har haft en sån redig köksassistent, va? Eller en redig sån degknådare. Och det går ju att göra för hand detta med givetvis, va? Man kan vara på bänken här och hålla på och dona och knåda och knåda och knåda och knåda. Men det är jävla mig lugn att få det. Ja, det är inte lugn att få det bra, va? Det går alldeles utmärkt att få det bra. Det är det som är lite lugn. Det kan vara att ha tålamod till att peka ut en hel del.
Och det är inte alltid som man har så jävla mycket tålamod på lagret så att man kan åka med dig, va? För dig, vi kör så här. Det kanske inte är jättebra i längden för elvispen detta att hålla på, men den levereras ju med degkrokar. Så den får hålla så länge den håller. Den så lägger sönder den här med. Nu hade du som jävla mjölkskumman inte funkar. Fan vad förbannad jag blir på dig. Jag som hade lagat den och allting. Nu kärvar det nämligen. Det är en liten motor där. Man sitter och snurrar så snurrar runt mjölken. Under tiden den värmer den. Så den ska bli skummig. Och inte bränna fast och så. Och den har gunkat ihop med gammal mjölk. Och gud vet vad det var där faktiskt. Som hade gunkat ihop den. Jag fick isär han. Det var inte helt jävla smidigt att få isär. Och det var definitivt inte smidigt att få ihop han igen. Det var mycket osmidigt rent av. Och så jag var så jävla stolt för han fungerade ju skitfint när jag provkörde den igår, va? Och nu blir jag jävligt besviken där på att det inte går. Jag förstår inte vad som kan ha hänt. Leo, det gör jag ju på sitt vis. För det är knappen inte träffas. Så den knappen här utanpå, det är inte den riktiga knappen. Utan det är bara en liten plastgrej som... Man trycker på en annan plastgrej som är själva knappen som sitter fast på ett sånt litet kretskort. Där. Ja. Ja, men jag tror att vi fick till rätt så vettigt här med mjöl- och vattenfördelningen ändå. Trots att det blev som det blev där med att tappa lite koncentrationen och så. Och inte tittade på bogen. Vad fan jag höll på med. Det är viktigt överhuvudtaget kan man säga i livet. Att man ska ha huvudet med sig när man gör någonting. Så att man är med på vad man gör. Och så. Ja, men jag är varfan varken pizzabagare eller tv-kock. Så att det är mycket sån ocean mark här som bryts nu. Och då blir det lätt så att man tappar koncentrationen lite. Jag har ju ingen soufflör som står och säger vad jag säger till mig. Jag har inte heller någon jävla... någon riktig kock som står bakom mig och gör allt arbetet och bara ställer fram grejer till mig för att liksom blanda ihop eller låtsas som att jag steker på eller vad det nu så var. Utan jag gör ju detta här i mitt kök och det är på riktigt alltihopa. Såklart. Ja, det är nog till och med så att det är lite för lite varm här. Sen har jag lite mer. Inte om. Jag väntar lite med det. Jag går tomt här nu. Den stackars Bosch. Elvisp. Ja, hade den haft en sån riktig knådamaskin så hade ju detta varit liksom inga problem alls. Va? Men nu är det lite. Det är inga... Är det... Varför i helvete har du stannat för? Den jävla kameran har ju stannat här. Vad i helvetes fan är det med den nu? Den får jag starta igen då. Hade den där jävla skit. Hade den aldrig varit igång ens? Jag hoppas att... Fan är du? Är du igång där borta? Eller vad i helvete är det frågan om här? Ja, du är igång i alla fall. Har vi inte haft någon kamera här uppe nu som jag skulle visa för och allting? Och det är därför jag är här borta med elvispen och jävla typ... Helvete, det ska alltid vara någonting. Ja, men så är det. Som sagt, jag är varken tv-producent, kock, pizzabagare, ljudtekniker. Ingenting av de här grejerna som ingår i detta här arbetet för att få ihop detta. Inget av de sakerna är jag. Det är vad det är. Men så här går det till då. Jag vet inte fan när han försvann där. Faktiskt. Jag ska göra så här i och med att jag startat inspelningen där nu. Så gör vi en sån här. Så jävla mycket vet jag om ljudteknik i alla fall. Att den behöver någonting till att synkronisera med. Och det räcker inte med dig för att alla jävla grejer här som är inblandade, de har olika uppfattningar om vad tiden är och hur fort klockan går och så, va? De driftar ifrån varandra så man behöver göra om flera gånger i postproduktionen. Det är jävla mäck är det. Ja, men den här degen, den börjar se ut som en deg nu. Så, men den ska ju hålla på så här i alla fall minst en 5 minuter ska den ju arbeta degen då. Och gärna mer om man orkar. Eller om inte grejerna går sönder eller någonting sånt. Vi ska se, han är lite torr är han faktiskt. Ja, det har varit lite för lite vann till mig. Jag såg det alldeles för mycket. Det har varit lite för lite. Nu tar vi bara en liten skvätt där. Ja, bara så. Ska vi se. Ja, det här blir nog, det blir nog varje dag efter mig, tror jag det. Ja, så där är jag. Nu så. Alltså, det var rätt så blöt, va, degen.
lite inte kladdig, men precis på gränsen där, så han var helst. Leon säger i alla fall. Den här degen blev nog kanske inte riktigt den bästa jag har gjort, men det blir vad det blir nu. Jag spelar ju in och allt sånt med, så man får ju ta med allt sånt i räkningen också när man bedömer sen. Det är ju inte det här med att göra deg, det är ju inte det som är grejen. Det är ju inte det som är min pizzateknik. Det är ju hur man gör det, man har gräddat sen. Det blir ikväll det. Nu så ska vi försöka göra detta. Det börjar lukta här av min stackars elvispa. Jag tror att jag börjar tröttna på det faktiskt. Han höjer inte redigt mycket mer nu. Jag börjar sliss på detta. Jag kommer igen nu för fan. Vi har lite mer arbete att göra här. Innan du får vila. Det ryker ju inte om man ens. Att det är... Jag vet vad jag startade den kameran. Ja, det kanske jag inte gjorde. Eller så har han fått för sig något. Det kanske kommit ett mejl eller någonting. Som tyckte han, ja det är en bra idé att avbryta videoinspelningen för att det kommit ett mejl. Det är fan ingen som har ringt, för så dum jävla dum är jag inte. Jag satt i telefon i sån flight mode. Flygplansläge va? Ja, flygmaskinsläge. Har jag satt han i. Så det ska inte vara något. Men han kanske ändå har någon wifi eller något jävla skit. Eller det var någon kvark som kom här snett inifrån det sjunde astralplanet och satte sig mitt på den videoprocessorn i min gamla iPhone här, som gjorde att han stoppade inspelningen. Jag vet inte. Det kan också vara så att jag alltid tryckte på knappen ordentligt så att det startade från första början. Och det som blir extra roligt då, det är ju att det är den kameran här uppe. Överst här är den som ska vara mastern, som man säger. Så det är den som ska liksom veta när det börjar och slutar, och det andra får liksom anpassa sig till det. Och om den är trasig då, den här inspelningen, då vet jag fan hur det blir med detta. Nej, jag vet inte det. Men så är det med att, så att där har vi det. Nu ska jag arbeta degen lite för hand. Bara lite grann. Så. Nu tar vi, ja, kaffet är färdigt för länge sedan här. Ja. Oh. Utmärkt. Så, vi ska se här. Ja, men han är bra. Han är bra, den är. Jag tar han liksom bara och viker ihop lite så här. Sen är det ju under tiden här nu, medan vi väntar på att det här ska jäsa, eller rättare sagt, som en del av detta. Så under dagens gång här va. Han kommer ju jäsa upp här i bunken. Så. Jag kommer ta upp han, och så kommer jag göra så att jag kommer dra ut han. Han kommer vara betydligt mer elastisk sen än vad han är nu. Jag kommer dra ut han, och så kommer jag vika in kanterna så här på han. Så. Flera gånger. Någon gång i timmen kanske, eller något sånt. Men så någonting, där har vi han. Det är en bra början. Och så tar vi lite mjöl. Lite mjöl, lägger i botten. Bunken där, och så mjölar vi även innan runt om så här. Jag frågar mig inte varför man gör detta, man bara gör det. Så. Och nu tar vi på en liten handduk. Så, man kan också ha en plastfilm om man vill ha tätslutande, om man tror på sådana grejer. Om man tror att det är bra. Jag vet inte det, som sagt, jag är ingen pizzabagare eller någonting. Nej, så jag vet ingenting om dig. Så. Det var bra, då var de. Det var de. Var inne där. Jättebra ju. Men då så, jag tänker nog att nu får han stå och jäsa där. Och så ska jag försöka ta reda på varför helvete inte min jävla mjölkskummare funkar va? Kan du skärpa dig här? Nej, det kan du inte. Okej, okay, då skiter jag i den nu. Eller jag är inte alls det, men jag tar den sen. Så kommer vi tillbaka. Och då så ska vi ha tomatsås. Och vi ska ha... Har jag någon tomat? Det är inte... Fan, har du inte planerat detta ordentligt? Det är med att baka pizza, va? För att det... Nej, det verkar jävla inte redigt så, alltså. Alltså jag har då såna här finkrossade tomater som det heter. Och det ser man på förpackningen. På ingredienslistan. Och de här billiga krossade tomaterna så är det är blandning av all möjlig skit. Det ska bara vara tomater på ingredienslistan helst. Då kan det vara en gnutta salt. Och eventuellt en gnutta surhetsreglerande medel som de kallar det för. Men något annat ska det inte vara. Det ska inte vara en blandning av tomater och tomatjuice och vad det nu är på de här billiga. Men ja... Fan, jag har inte ens någon billig. Jag har inte någonting. Det blir jävla ingen bra pizza detta. Det blir en skitdålig pizza detta. Jävla katastrof.
Helvete. Ja, det här var ingen bra. Det här blir ingen bra video allt detta. Ja, videon kanske blir... Jag vet inte. Jag har den här i alla fall. Det är passerade tomater. Det är inte riktigt det. Det är savau. Jag tror det är i alla fall bara tomater och salt och syra i. Syrehydsreglerande medel i form av citronsyra då. Att det får gå med den, tänker jag. Det är inte riktigt det. Det är savau som sagt, men det får gå med den. Så är det. Då tackar jag så mycket för nu och så syns vi lite senare. Hej och ho! Så där ja, då så har det blivit kväll då. Och nu så är det dags till att sätta igång här igen, snarare fortsätta på det vi var förut. Jag har mina små degar här, jag har delat upp dem, så det var 1 kilo deg. Det var lite mer än vad jag behöver här, men det är som det är. Det blir så när man inte riktigt är med, så där, och när man är snurrig i huvudet och och så när man ska baka pizza, va? Det är... Ja, det är som det är. Så att jag har delat upp den degen i 5 nästan lika stora bitar. Ungefär lika stora bitar. Jag siktar på i alla fall på ungefär 200 gram, 2 hekto per bit. Det varierar kanske lite här, va? Men det är något i den stilen. Så under eftermiddagen så har jag på och vika och dona med den under tiden de jäste. Och så den sista här nu så har jag delat upp att och så har det legat där en stund. Ja. Nu är det dags. Nu sätter jag igång här med själva processen. Och vi börjar då, för det är viktigt att det blir varmt som satan. Så vi har en sån här, helt enkelt. Det här är en gjutjärnspanna, va? Jag vet inte vad det är för något. Duka. Ja, jag spelar ingen roll. Huvudsaken är att det är en gjutjärnspanna som går att ha i ugnen. Och det går med den för det är ett stålhandtag. Så va. Ställ inte in i den här ugnen nu för det är så varmt som fan. Något med trähandtag eller något för det blir för stört. Vi ska ha något som tål värmen då. Och det spelar ju ingen roll här ifall när han är skev eller vad som. Va? Huvudsaken är att det är lite gjutjärn. Ja, det kanske spelar roll förresten om han är skev. Så skitsamma. Nu sätter vi på ugnen och så ställer vi också in då pannan där. Så den får stå där och bli varm. Jag sätter ugnen på 300 grader för det är så mycket han går till här. Och det ska vara så varmt som möjligt. Så varmt så det bara går, ska det vara. Ja, under tiden som ugnen blir varm där och så tänkte jag att så man bakar ut lite degar och fixa och dona lite här med pålägg och så va. Ja, det är bra eller? Jag tror att det blir ganska bra. Ja, på det viset. Det är så jag brukar göra i alla fall. Och den här förresten. Ja. Nej, min sån mjölkskumma grej. Den funkar alldeles utmärkt. Det är bara det att det var som jag sa där med knappen va. Att den kom inte åt knappen så jag vet inte fan vad som har hänt där med det kortet som knappen sitter på. Han har vridit sig lite. Jag vet inte om det är vridmomentet ifrån motorn som har vridit han eller vad det är, men det är någonting. Så jag får alla ha isärat igen kanske. Men nu för tillfället i alla fall så går det att komma åt knappen där med en skruvmejsel. Ja. Så det är inga problem. Mitt kaffe är räddat så att säga. Och så därmed så är det bra. Så då så. Nu ska vi se. Jag tänkte ha... Ja, det är då, helst skulle man ju ha haft de där finkrossade tomaterna. Men de fanns ju inte så det blir dessa istället. Passerade tomater. Vi får se. Det spelar heller ingen roll egentligen för själva proceduren att göra detta. Men det är klart att det är de där finkrossade tomaterna man vill ha. Och man ser ju på innehållsförteckningen om det är rätt grejer eller inte. Köp inte den andra skiten. Jag tror att jag redan har babblat om detta idag här va? Ja, jag tror det mig. Det här tror jag är från Lidl. Det är passerade tomater. Vad har de passerat förbi någonstans tror? Det vet den inte. Men så ser det ut. Det ser bra ut. Ja, det luktar tomat men det... det luktar lite mer tomater om vad man ska säga än vad de här finkrossade gör. Så är det. Så tänkte jag att jag skulle ha vitlök på.
Och jag har inlagd chili här som jag har odlat i somras, va? Som jag har lagt in här i en inläggning. Så. Och så naturligtvis ost. Det är ju ganska viktigt, va? Osten är nog jävla mig, det är satan så viktigt. Och nu kan jag precis på en grej här som jag har glömt. Det var dumt dig, för att nu måste jag ju mecka med den här kameran här som sitter då på skåperna. För att i det skåpet där så är ju rivjärnet som jag behöver. Men det kanske gick ganska så bra, vi ska se här. Ja, det var ju det här med, jag var fan varken ljudtekniker eller videofotograf eller någonting här. Men jag har lärt mig en sak i alla fall, och det är att det är jävla bra idé att slå på flight mode, flygmaskinsläget, när en ska spela in, va? Men det är jävla bra, det är inte så bra idé att göra det efter att den har startat inspelningen, utan den ska göra det innan. Då går det mycket bättre. Så, nu sitter han i igen där. Wow. För att när man slår på flygplansläget, då stängs inspelningen av, tydligen. Ja, det kunde du ju kollat för fan när du gjorde det, va? Ja, det må hända. Det kunde jag ha gjort. Mycket riktigt. Ja, jag tar lite vitlöksklyftor här. Några stycken. Jag vet inte, jag ska göra. Jag gör tre pizzor ikväll kanske. Och sen så sparar jag nog. Jag tror jag sparar två degar tills imorgon. Jo, så att. Det var jävla med vitlök på dessa pizzor. Det gör fem. Fem klyftor. Det är fem det. Nej, det är sex klyftor. Det blir bra det. Det blir jättebra. Så. Men jag ska börja med osten ju. Det var ju därför jag tog fram rivjärnet här. För jag ska börja med osten. Ja, och det är ju av den enkla anledningen att du har en vitlök och skit på skärbrännen här, så blir det ju i osten. Men spelar inte det någon större roll, för att jag kommer använda hela den här osten som jag har kvar här till detta. Den har jag bara, den osthyven som är ren. Den är ju jävla inget bra, men ja, den duger nog till att ta av det här yttersta här. Ja, det gjorde han. Och den får han av en liten bit till mig. Vad ska du ha? Ja, mycket, mycket god ost den här. Det är prästost. Ja, vad annars han har. Det är jävla med en av de bästa grejerna vi har här i landet. Det är prästosten. Han är jävla god den här. Alltså. Ja, så det är bara att sätta igång till att riva den. Så. Och så håller den på. Tills det inte är någon ost kvar. Utan all ost har blivit riven. Bara riva här. Så jag ska bara ha egentligen tomat, ost och chili och vitlök på. Eventuellt får jag se hur det blir med den andra och den tredje pizzan. Det kanske blir de med på den. Men just nu så tänker jag mig detta. Det behövs inte med. Krångla till att med en massa jävla grejer på. Nej, det är nästan så här det ska vara. Det är bara lite få saker. Få men bra saker på. Vi har redig jävla ost här. Det är inte som jävla pizzaost. Fan är det för pizza? Vad är det för ost som de har? Ja. Det är en massa stärkelse och skit i. Så. Nej, för fan. Det vill ni inte ha, utan det ska vara riktig ost. Nu är det en lagrad prästost. Det är ju nästan lite lyxigt, va? Det är 18 månaders prästost på pizza. Ja. Ja, frågar du de där jävla italienarna som har kommit på det här, påstår de i alla fall. Det känns inte som att det är så jävla långsökt att liksom baka bröd med lite saker på. Istället för att baka brödet först och sen lägga på saker. Men det är tydligen bara italienarna som har kommit på det. Världshistorien. Så de får ha det då. Men hur som helst. Då ska det ju vara mozzarellaost. Ja, och det går ju. Det är med, antar jag. Nu har inte jag någon sån här, så att det får bli prästost. Det är prästosten är god. Han smakar fan så mycket mer än jävla mozzarellaost. Det är ett som är säkert. Det blir rätt mycket ost där. Det är bra. Det är jättebra, för att jag har mycket, mycket deg. Så ska jag ha många pizzor. Jag vet inte om jag kan. Jag ska bara göra några stycken idag. Det är bara här för att de här degarna där, de klarar sig alldeles utmärkt i kylskåpet i några dygn. Det är bara att plasta in dem och så att de ligger något sån här luftet, va? Så klarar de sig fint där. Så, då har vi ost. Ost. Så, och sen så skulle jag ju då haft en liten tallrik till mig, men det är, jag tänkte nog att det skulle fått plats på den samma tallriken som jag hade osten på. Men det gick inte, för att osten tog upp hela tallriken. Ja.
Det gör ingenting. Jag gör så här att jag använder skärbrädan som jag har de andra grejerna på. Det är bara chili och vitlök med ju. Fan, höll på att slänga de ostbitarna som hade ramlat ur. Nej, det går inte. Jag måste äta upp. Jaha. Och så vi säger, vi tar ett glas, ett stadigt jävla glas. Och så bankar inte i så här på varje vitlöksklyfta. Lagom hårt. Det var rätt så hårt så att det spricker liksom. Så. Och så. Så. Och sen så går det lätt att skala. Det bara gör sådär. Så, det var inskalad. Jag fortsätter den här. Ja, ugnen den håller på att bli varm där borta. Det blir bra med mig. Så, det var två. Och det var tre. Och så är det den fjärde då, ifall vi kan räkna här. Ja, det är upp till sex i alla fall, inga problem att räkna. Det går ju bra. Det är ingen komplicerad matematik så. Det är ingen falsk matematik heller. Så, sex vitlöksklyftor är sex vitlöksklyftor. Och 0 och 0 är 0. 3 och 3 är 6. Och 6 och 6 är 12. Och hur fan går han sen? Någonting har 15 unga och det, ja, något sånt sjunger han. Bips alltså. Ja. Bra gubbe. Ja, jag har sagt det för. Jag säger det igen, alltså, jävla bra gubbe den. Vila i frid. Vila i frid. Bips. Så, då ska vi se. Då har vi gjort dig. Det var bra framgång där. Så vi, då kan vi ta chilin där kanske. Ja, det kan vi göra. Vi kan ta och lägga upp den på skärbrädan. Jag vet inte varför egentligen. Kan lika gärna ta direkt ur böken här och lägga. Men det kan vara bra för att det får rinna av lite. Så det, inte får för, det ska inte vara för blött va, på pizzan. Det blir ju blött. Det gör det något egentligen. Det blir blött av tomatsåsen. Ja, och den här, den lagen som den ligger i här, den är rätt så god den. Man säger så va. Den har mycket... mycket hetta i sig. Jag ser här, vi ska ta ett provsmak. Jag tror att det är mestadels jalapeno. Kanske bara är jalapeno rent av i denna burken. Räcker det där? Det räcker till en pizza ungefär. När vi fortsätter att lägga upp mer. Så ska vi ta och smaka här. Ja, jävlar mig. Den är inte dum alls den. Den har... Ja, han har utvecklat sig fint. Han har stått i den lagen. Sen i, kan det vara? September, oktober någon gång kanske. Och fy satan, den... den jävlar mig den. Den biten där, den sista jag tog. Den var jävlar mig stark den. Det var nästan bara sånt vitt. Det där membranet eller vad det heter som håller fast... som håller fast kärnorna sköna, det är där i all hetta Eva, och den jävla biten, det var bara sånt. Jag var stark den, det kan jag lova. Så vi finhackar, men vi finhackar så gott vi orkar och så mycket vi kan här. Så det är ju kunna ta faktiskt, nu när jag har ett uppstats på det här viset och vara här borta och göra detta, så kanske ni får en lite finare utsikt. Eller finare, vet jag inte, men det syns mer vad fan jag håller på med kanske. Jag hackar vitlök, det är inte så jävla komplicerat va. Nej, det är rätt så enkla grejer. Så jag fortsätter här och hackar min vitlök. Ja, jag har en vitlökspress, men vad fan håller på med det och diska och tvätta och jävla krångligt. Nej. Jag kör med min kniv här och min skärbräda, så det blir bra. Ja, jag tycker nog oftast att det är mer krångel med alla. Men de flesta som har såna här jävla köksgrejer va, som man så har, matbyrådare och allt vad fan det är som man så har. Men som en del tycker att det så har, och som en del har. Att det blir det är mer krångel med att och diska och hålla på. Än vad det är värt oftast. Ibland kanske, om man ska göra mycket av något. Jag pratade ju förut, när jag gjorde degen så hade det varit jävla bra att ha en sån köksassistent, som en sån degmaskin som kan knåda degen. Och då kan han ju lämna där, om man har en redig sån maskin, då kan han ju lämna degen där inne en bra stund så att han verkligen får arbetas och verkligen så. Men nu har inte jag någon sån.
Jag har ju min elvisp istället. Men jag tänker mer på andra röjder. Mautbyröjdare till exempel. Ja, för att strimla vitkål eller vad det kan vara. Man skulle göra pizzasallad till detta. Då skulle man börja strimla vitkål. Mautbyröjdare, det är ett jävla jobb att göra rent. Vet ni vad som är mycket lättare att göra rent om man ska strimla vitkål? Jo, men en sån här. En mandolin. Ja. Men tar man vitkålen och så delar man upp den i små i typ fyra bitar. Och sen kör man den bara den över där utan att köra ner fingrarna där, för det jävlar i mig, den är vasten. Så det är som man undviker. Men så. Fan, är detta allt du ska ha på dina pizzor? Det känns inte mö nu när jag ser det så här. Nej, men det är som är. Jag vet inte, jag skulle kunna tänka mig att ha och kanske ha nog. Jag håller lite, vad ska jag säga vad vi har här i kylen? Rökt medvost. Är det något att ha på pizza dig? Paprika. Smör. Ingefära. Rödbitssallad. Jag tror inte det blir bra på pizzan faktiskt. Rödbitor. Vad heter det sån här? Vit morot heter det inte, men det är palsternacka heter det. Det blir inte heller bra. Ännu mer. Ja, och sen har jag spitskål med. Nej, det är inget utav dig. Jag har ett jävla stort huvud med vitkål här. Jag skulle kunna göra pizzasallad, men det är lite sent att börja med det. Vi skiter i det. Jag hittar något annat här som blir bra. Vi tar en sån istället. Sån tar vi istället. Ja, den blir jättebra. Den. Ja, jag har inte fått betalt av Mariestad för det här. Jag fick betala dem. Jag fick betala Systembolaget och sen tala dem. De löser det på något vis där, så att säga. Så det är inte någon jävla reklam här, men de får gärna sända en låda om de vill. De får, det går jättebra att skicka en låda. Eller mer, en pall. Det kan jag nog åt förr eller senare. Så där då ska vi se. Hur går det för ugnen här? Är han på G eller hur går det? Han har en bra bit kvar till 300. Han är uppe på cirka 225 nu. Så han har en liten bit kvar till 300 grader, men inte så långt. Så det blir bra. Vi ska ha en sked och till att ösa. Det är ösa dessa mig här med tomaterna. Så jag tror att detta funkar med den. Så man kan ju göra mer komplicerad tomatsås om man vill. Det har på pizza. Man kan ju koka liksom tomater och eller krossade tomater och passerade tomater med lök och vitlök och alla möjliga grejer. Men det är inte riktigt nödvändigt, tycker inte jag. Utan det går bra. Med bara finkrossade tomater då, så det är bra egentligen. Och nu hade ju inte jag några sådana tyvärr, så att det blir vad det blir. Så, nu ska vi se om vi kan ta och baka ut pizzorna här då. Eller en pizza till att börja med. Det är så jag brukar göra, för jag tar in i taget. När den först, under tiden den är i ugnen, då kan man ju, om man vill då, baka ut det nästa och så. Jag tänker att innan vi börjar med dig, för det är ett hårt arbete och baka ut pizzabotten, så tar vi en skål här. Skål, för fan. Ja, den är inte alls så dum den. Det är ingen fel på den alls. Den är god. Så, då tar vi en deg. Och vi har den lille med. Jag vet inte vad jag ska göra den riktigt. Han blev över på något vis. Ja, just det. Det var den som satt på sidorna i bunken, va, som jag hade hållit på med. Så, vi ser ju här nu att de här är ju riktigt luftiga och fina, tack vare att jag har gått här och vikt och vikt och vikt hela eftermiddagen. Hela eftermiddagen, jag tror jag gjorde det två gånger. Ja, två gånger var det nog. Och sen ytterligare här under tiden, efter att jag hade delat upp dem. Så nu kan man ju då, om man vill, så kan man ju använda en kavel till detta, till att kavla ut han. Men det är helst så ska jag inte göra det, och det är inte så jävla komplicerat faktiskt. Jag har varit med händerna så här. Det klarar jag av det. Då klarar nog fan de flesta av det. Eller kan lära sig i alla fall. För poängen med det är ju att gör du det med kavel, då blir han så, det blir så jävla, vad heter det? Det blir så symmetriskt och fint och dant. Och det ser inte varigt. Det ser var lite ojämnt och dant. Så. Det är för jävla prickar här som har kommit in. De låtsas vi inte om nu. Jag vet inte, jag gjorde rent här på bänken innan och allting, så att det vet jag inte vad det kan vara. Jag vet vad det är, det är inte någon fara. Det är från min stekpanna som jag ska baka gräddarna med sen. Det är sot därifrån, från tidigare pizzabak som har spridit sig hit. Tror jag i alla fall.
för att något annat så vet jag inte vad det skulle vara det här. Nej. Men där har vi en första pizzabåt. Nej, det är något i den stilen, va? Det har inte varit större än vad som får plats i din stekpanna som du har. Så någonting. Vi drar ut den lite där och den ska vara lite ojämn och den ska vara lite så. Och lite tjockare ut med runt om så. Såklart, va? Så. Då ska vi se, då ska jag ta och försöka rigga om denna kameran. Den här kameran här borta. Så jag försöker ta och rigga om här så att se hur det går. Det där blir nog intressant och spännande. Och ja, det. Jag vill säga, det är inställt på 300 grader. Och än så länge då så har jag inte varmluften på. Utan jag har vanlig ugn. Så någonting här. Nu kommer benen ut här på stativet. Stativ. Ja, det är ju ett stativ. 200 kronor på Amazon. Något i den stilen. Det är högsta kvalitet. Absolut högsta kvalitet på det. Jag behöver upphandla lite te här för att få något bra. Hur gör det nu då? Så. Sådär, va. Det är någonting. Det är någonting tror jag faktiskt på. Tänkan fungerar. Ja. Och så får du låsa de benen där med så att han står något sådär stadigt. Det är så stadig som ett stativ för 200 kronor från Amazon kommer till att bli. I alla fall. Jaha, hur går det här med dem? Ja, det går bra. De är lite blöta men ingen fara. Så smakar en te. Ja, jävla fina. Jalapenos han har odlat där. Alltså. Mycket fina, vad säger. Så, vad har vi då? Ja, då är det bara att vänta här på att ugnen ska bli varm. Och under tiden kan jag göra så här faktiskt. Det här är en liten del av min process nu då. Vi sätter på fläkten lite grann så att det behöver det. Fan, det är ju vinter. Vi sparar in värmen i huset. Vi kommer ju bara lukta gott detta ändå. Så jag tar ut den nu. Så. Och så ställer jag den på plattan här. Och nu gäller det att vara lite försiktig med den för att den där är ju het som satan. Så att ställ den gärna liksom så att man vet om det tänker på eller får som tankeställare innan den kommer där med näven och det är det här som är grejen nu, va? Att man värmer upp stekpannan i ugnen, men under tiden som man håller på här och grejer och lägger på pålägger på pizzan och så, fyllningen som man också kan kalla det för, ja, då svalnar han ju lite, så därför har jag kommit på det här att jag sätter han på spisen, ja. Så får han värme där. Inte max som vi inte har. Vi ska ha lite lagom bara. Typ en 5 kanske. 4-5 någonting i den stilen. Så. Sen när ugnen är varm. Då tar jag degen. Och så lägger jag den där på. Och så fyller jag på med grejerna som jag ska ha. Och sen är det in i ugnen. Och så får vi se hur det går. Så. Skål här. Jag behöver ju inte skåla för varenda klunken så tar. Men jag måste ju fylla tiden här med något. Du kan ju klippa mig i efterhand. Ta bort lite. Göra video lite kortare kanske. Lite, nej, men kanske också lite mer attraktiv för folk att klicka på. Det är fan ingen som klickar på en video på 1,5 timme. Det är 1 timme och 45 minuter för jävla jul och revben, va? Man fördelar med det formatet är att istället för liksom sitta där och titta hur man ska göra. Och sen så går det så jävla snabbt så man hinner inte med. Och så får man spola tillbaka och hålla på och grejer. Det är med att jag repeterar mig så mycket och tjatar om allt möjligt. Så kan jag göra det i samma takt och samma tempo som jag gör. För att det tar ju sån tid som det tar för mig här. Det är ju så lång tid det tar. Så att säga. Ja, det är så det är ju. Så, när jag diskat den med. Det var ju bra. Nu kan vi lägga in den. Den dåliga osthyven i diskmaskinen där. Så. Nu jävla slocknade lampan på ugnen. Då är det dags. Nu är han på max 300 grader. Nu tar vi vår botten här. Så. Och så placerar vi den på stekpannan. Det här kan vara lite. Ja, det gick ju jättebra. Titta vad fint det blir. Så. Och sen så baltar den på här lite tomat då. Inkrossade tomater, inte passerade tomater så det inte var, men det
Ja, ja. Jag tror att det blir bra ändå, faktiskt. Huvudsaken är ju metoden här med det här med stekpannor. Så är det så jävla märkvärdigt detta? Ja, men det är, jag har fan inte sett någon annan som har beskrivit det på det här sättet. De säger att det går inte att göra pizza hemma för du kan inte få tillräckligt varmt i ugnen och du måste ha värme underifrån och du måste ha allt möjligt och du ska ha en stor jävla pizzasten som ska ligga in i 7 timmar och bli varm i ugnen. Och... Nej, det går ganska så bra med en gammal hejlig gjutjärnspanna faktiskt. Så, tomat, ost. Jag ska inte snåla med osten, men det går faktiskt att ta för mycket ost på pizza. Så att inte, ja, det är inte något som på, det är inte dåligt för smaken såklart. Självklart inte, va? Det är ju bara jättebra för smaken. Naturligtvis, men det påverkar hur det gräddas och hur det blir i slutändan. Så någonting. Nu tar vi lite vitlök på dig. Lite. Ja, en hel del. Så. Och så tar vi lite chili på den här. Jalapenos här. Dagda. Hemmaodlade och hemmainlagda och allting. Inte någon jävla färdig burk som är... Gud vet vad de har haft i den. Nej, det här är riktiga grejer. Så, de kommer inte räcka dem. Om du ska göra likadana pizzor, jag vet inte om jag ska göra likadana pizzor. Allihop med något i den stilen. Sådär va, och sen så innan det går för länge här nu. Så nu säger jag, när jag var på väg där med handen. Trots att jag hade den jävlen i näven. Så var jag på väg dit med handen. Så att man får verkligen passa sig och tänka efter, tänka till. Men det stoppar sig själv så att säga. Så, ställer jag bara in den där. Nu kör vi 300 grader då. Och sen så kör jag ungefär 2,5 minut. 2,5 minut till att börja med. Så, ja. Under tiden då, ja, vi kan ta nästa deg och baka ut den. Se hur det går. Jag tror nästan att det räcker sen. Med två, de är ganska så stora de här. De är... Ja, men 200 gram sa du. Ja, 200 gram är lagom. Det är en sån vanlig stekpannestorlek. 28 centimeter som det var det. Nu är... Så bakar vi ut här. Jag har lite för lite mjöl på bordet här. Så. Ja, jag skulle ju kunna rigga upp kameran så att det gick att se hur han gräddades. Men grejen är att mitt fönster in i ugnen, det är inte någon vacker syn. Så det blir inget bra ändå. Vi skiter i det. Vi får se när han kommer ut sen. Så där är någonting, va? Det ska inte vara mycket mer komplicerat än så. Helst. Nu gick det ju jättebra med den. Jag tänkte inte så mycket. Jag bara gjorde det här, va? Så någonting. Det där är ju skitfint där. Ja, så. Så vi tar och... Ja, jag ska nog ta och lägga undan två bitar där. Jag tar lite plastfolie här. Ja, nu stängde plattan av sig. Det är en sån induktionshälva så man behöver inte bry sig. Man måste stänga av så länge den tar bort utifrån. Så. Plast där och sen så tar vi... Jag kan ta denna degen. Den ser lite mindre ut så att... Nu har jag gjort två stora här så jag tar nog den. Så, och så virar jag in och viker om. Lite lätt. Sådär, har någonting. Så, och sen så klarar den sig utmärkt i kylskåpet där. Och denna plasten behöver jag inte mer så den kan jag ju återanvända då. Det ska inte vara så dock. Det är lite viktigt här. Ni såg att det fastnade där på den. Och det är för att den ska ha lite mjöl på den. Inte hela världen, det går att jobba runt va, men om man mjölar in degen lite grann innan den tar plast om sig så lossar han lätt så här sen. Sådär. Så har vi de två till nästa dag eller en annan dag eller när det nu blir. Vi får se. Hålla på strömmen kostar här för helvete jävla om strömmen kostar 6 kronor kilowattimmen då vet jag inte vad det så pizza kostar faktiskt. Men det, så nu har det gått 2,5 minut. Där, då så gör vi så här att vi tar jävla så. Så ställer vi in att på ungefär 2 minuter till. Och så slår vi på varmluften här. 2 minuter till, sa du. Ja, något sånt. Men så får man hålla lite koll, va? Så att det är ju ingen sån exakt vetenskap eller någonting i den stilen. Utan det är något i den stilen, helt enkelt, va? Så, jag ska ha en stekspade och lyfta upp han mig sen där. Något i den stilen, jaha. Så väntar vi här.
en och en halv minut kvar. Ska se hur det ser ut. Jag får rapportera här. Det är som radio att ni inte säger man hör. Ja, det ser jävla bra ut. Det ser jävla bra ut, ska jag säga. Jag får fundera på vad jag ska ha på de andra pizzorna. Jag måste ha lite meidost kanske på en del också för att få lite kött och så i mig kanske. Det är ju inte det att jag är... Det är nog ingen risk att jag drabbas av proteinbrist ifall jag inte skulle ha någon köttprodukt på kanske. Men ändå va? Ja, jag kan lika gärna greja med det lite här under tiden som vi väntar på detta. Se här vad jag hittar i gömmorna. Det var ju den här medvusten. Vi kan prova det. Varför inte medvust och chili och tomat och vitlök? Det är bra det. Ja, det var jävla vilken svets de hade gjort på den här förpackningen. För den var inte lätt att öppna den. Det var någonting. Den var en jävla stor bit. Ja, 14 sekunder kvar säger han på timern där. Vi ska se hur det blir med den saken. Jag lägger in den biten av resten av mig hos den här kylen nu, för att det är nog för mycket det där som det är, va? Oh, ja. Så, nu pipar det. Det betyder att det är nog färdigt. Ja, och det är ju tomme fan färdigt, ser du. Ja, titta. Titta här. Så. Där har vi han. En färdig pizza. Och sen så var det här med att vända handtaget inåt, så att inte gör något dumt. Och sen inför nästa då, va, så sätter jag på plattan igen. På 4 något sånt. Ja. Och så tar jag den tallriken här och så lägger jag upp den här på. Ja, så va. Och så kan jag ställa fram den här så blir det fint. Då får jag flytta på den. Så. Så. Tada. Så säger vi om det. Men jag tror jag vill vänta lite med den degen tills jag har... Ja, jag får skala lite på det. Man har såna här bitar, såna här ojämna bitar som de säger. Jävla prisvärde de, och det är bra krav också. Och det finns bacon ibland med i såna här ojämna bitar, och det är det bästa. Fan, och riktigt bacon för 60 kronor kilot, va? För att de är lite snäja och vinna och så, och det är inte dumt. Så, det tar vi bort. Där. Och sen så skär jag små stavar kanske av eller något sånt i den stilen. Vi får se här vad det blir. Det verkar som att det blir små stavar. Så någonting. Mycket mer än så tror jag inte behövs. Ja, och vad man ska ha på en pizza, det tänker jag inte gå in på. För att det är ju väldigt individuellt då, va. Man vill ha. Men jag säger bara, använd det som ni tycker är gott. Det som ni tycker om. För att lyssna inte på de här jävla italienarna som säger att det får bara vara, jag kan inte göra italienare, bara det får bara vara tomat, mozzarellaost. Och that's it. Egentligen, va? Eller glömde jag något nu? Ja, så ska det vara några basilikalöv med när han är färdig sen. Ja, det är ju inget fel om man gillar dig, va? Så får man ju göra sin pizza på det sättet om man vill. Om man så vill. Så får man det, självklart. Det har inte gjort något emot. Jag tycker lite illa om den här... Den där, vad heter det... Sån attityd. Sån lite elitistisk attityd. Att det är bara detta som är äkta pizza. Och det går bara att äta i Italien och så vidare. Ja, jag slår vad om att om du är i Italien och försöker få tag i en så kallad äkta pizza... Till 99% säkerhet så kommer du hamna på något jävla turistfälle, Hauk. Med någon jävla billigt skit som de har slängt ihop, va? Va? Men så är det med jävla Italien och Paris och allting. Du har jävla turistfälle överallt. Det är bara skit. Och det kanske om man hade en guide eller någonting, eller man visste att vart den skulle, så att säga, då kanske det hade gått. Men för en annan, det är hopplöst. De blir bara lurad. Jag vet inte, jag tror inte det, jag har inte varit i Italien i och för sig, men det
tror nog det är ganska samma där. I alla fall på många ställen, inte överallt. Det finns ju klart att vi kan hitta riktiga ställen. Det är självklart så kan man göra det. Överlag så är det mycket med sådana här som är så, vad heter det, upphosat. Ja, att de ska profitera på napolitansk pizza till exempel. När man är då i Napoli, va? Då är det fan vem som helst skit och pleti som har smält upp en pizzeria där och säger att vi gör äkta napolitansk pizza här. Alltså det gör ni, ja. Ja, det är möjligt. Det vet jag ju inte förrän efteråt. Va? Hur då? Då har jag betalt. Eller kanske man inte har, men man måste nästan betala ändå. När man har beställt så och suttit ner en stund och tagit på öl och så, de får man ju betala för. Det är så du kommer att säga att det här var jävla skitpizza. Det var ingen jävla äkta napolitansk det. Då kommer de att säga, mamma mia, du... Ja, ja, ni kan tänka er, va? Något i stil med jävla utlänning. Du vet fan inte vad du pratar om. Håll käften och betala, annars ringer vi snuten. Och stryk. Så, det är väl samma sak igen. Då stänger jag av varmluften där. Så, och in med han där. Ja. Nu höll jag på att tappa den igen där. Inget bra. Så det är. Och så vi på timern förstås. Timern, det var jävla, den vill inte sitta i byxlinjen längre här, mitt mikrofonfäste. Eller mikrofonkontakt. Så. Vi har två minuter den här gången då, eftersom han har varit där innan en liten stund. Och ugnen är nog kanske lite varmare nu än man var innan med. Så, jag skulle verkligen behöva snyta mig. Jag får hoppas att jag kommer ihåg att ta bort ljudet av detta nu. Annars så får jag verkligen be om ursäkt för det. Så, jag hoppas att det var tyst där. Annars blev det lite pinsamt nästan. Så där va. Då är det nog bra. Då är det 1 minut och 20 sekunder kvar. Och den, ja, lyssna på detta. Det går. Så låter han. Den är knapig och fin. Ja, jag får ändå säga att jag är lite stolt där. Faktiskt. Vad ska vi se? Tar vi på bestick. Vi kan skära upp han. Och så får vi se hur det blir. Han är ju, det är ju fortfarande varm som satan här. Det går inte att äta i nuläget. Då måste svalna lite först. Den kan ändå slice upp här. Ja, så kan man ha en sån pizza, ett sånt pizzahjul och skära med om man vill det. Det är ju återigen här med en massa specialgrejer och skit. Det är bara grejer som ligger i lådan och sen när du så här gör, vill slicea din pizza med ditt jävla pizzahjul. Ja, då kommer du inte ihåg att du har den i alla fall, så att bara lägg ner dig. Det funkar ju jättebra så här, va? Med kniv och gaffel. Och allt med en sån kniv som är lite tandad, så. En sån som man har när man äter tjocka köttbitar och så. Inte steka, men biffa. Ja, rediga sådana bitar. Så där, någonting. Ja, sen tar oss ett smak här då. Jag tror att jag kommer bränna gommen ganska så bra ifall jag tar ett smak i nuläget. Så, då är det dags att slå på varmluften. Så, slår vi på varmluften där. Och så säljer vi om timern igen då. Till ens i sådär 2 minuter kanske, lite drygt. Det är möjligt att han skulle varit lite mer gräddad den där, om man vill ha det riktigt. Man ska vara petig då, va? Så om man skulle vara... Nah. Ni säger det, va, tror jag. Hyfsat, ja. Ja, han är genomgräddad. Han är fin. Ska vi se ifall han är för varm? Nej, han är inte för varm. Det är jävla mig, det är pizza det. De säger vad de vill. Det kan jag säga att den går inte att förhacka den pizzan. Och det är vitlök och det är chili och det är tomaten känns lite i skymundan där, lite bakom så att säga. Osten och ja, det är, framförallt så är ju ja, botten där, den är riktigt jävla bra är den. Där fick jag teat. Det fick jag teat fint.
Trots att det blev som det blev med att blanda degen och allt sånt. Men det blev för mycket vann och sen så fick jag sitta till mjöl och hålla på och greja. Och det, men det blev jävla mig bra. Det blev jävla mig riktigt bra till och med. Så det är ju så. Så då är det bara 45 sekunder kvar till han ser ut. Jag kan vänta lite, för att se, vänta lite till med den kanske. Jag ska äta lite mer här för det var jävla gott. Ja, det var verkligen jävla gott var det. Det är lite synd att jag inte hade de riktiga tomaterna, men det duger. Det får duga, det är vad jag har. Mm. Ja, det var verkligen skitgod den här pizzan. Alltså. Det var fantastisk. Så, nu piper det. Mm, nu piper det. Det vill säga. Mm. Jag tror jag lämnar den en liten stund till. En sån här 10-15 sekunder kanske. Eller lite mer kanske. Rent av. Se hur det blir. Det bubblar och mosten och allt möjligt där inne nu. Det blir bra. Jag tar och bakar ut den här. Det är farligt att visa på att börja baka ut nu när det är så nära där. För att det är verkligen nära där. Jag kanske inte skulle ge mig på detta utan istället hålla koll borta på ugnen. Ja, jag tror det faktiskt. Ja, nu så ser han ut här. Då stänger vi av varmluften så vi inte får den jävla fläkten på 300 grader rakt in i ullet. Det blir varmt. Saltan, det är nog varmt som saltan här nu. Ugnen har varit på. Så. Ugnen, ja, ska jag göra en till. Ja, det sa jag nog, men jag kan sänka en liten på att inte stå här och ymna ut på absolut maximum. För nu har jag ett problem här. Och det är att jag har ingen tallrik att lägga den på. För att det är... Nej, de är ju i det skåpet där och det är lite svåråtkomligt just nu. Vi ska säga om vi har, kanske vi kan ta den här. Nej, det blir jävla bök, då måste jag ju diska. Jag har mig, vi kan ta den här lille. Vi kan prova med den där lille ljudkänspannan. Den hade ju varit bra. Och kanske tillbaka ut den där lille plutten där. Den? Nej. Ja, det kanske funkat. Ja, men så. Där har vi den. Så jag tar och bakar ut den där mig när den är här. Ja, vi gör det. Vi bakar ut den i alla fall. Och sen så får vi se när jag gräddar den. Jag gräddar den kanske lite senare sen. Jag tror att det blir ett som ett utav dessa två. Så. Ser du någonting? Den var mindre. Och det var han ju. Det var ju meningen. Det är meningen. Han blev ju mindre när jag delade upp den. Så. Nu skulle den täcka över den egentligen. Men det är skitsamma faktiskt. Det var fan plasten står ju här. Så. Ja, ninjaplast kallar de detta. Det är lika jävla samma skit som alla andra. Sådana jävla... Plast, det fastnar i allt som det inte sa fastnar i. Och det fastnar inte i det som det sa fastnar i. Ja, så är det med det. Så gör en pizza i en vanlig ugn utan att ha några jävla specialgrejer och pizzastenar och allt vad fan de pratar om, va? Att den måste ha. Som ni ser och hör det på knaprigheten där i degen och så. I botten. Det behövs jävla ingen pizzasten för detta. Så gör den. Ni ska ha så stort tack för att ni har kollat. Så ni har. Tackar så mycket och jag hoppas att ni provar detta. Om ni gör det så låt mig veta hur det gick. I kommentarsfältet och så. För dig. Det blir jättebra. Tack ska ni ha. God kväll och god dag eller vad det nu är. God vecka på er och allt sånt. Tack och hej.